Hej och välkomna till en helt ny video. Idag så ska vi göra en jättehemsk sak. Vi ska köra VR! Kolla vad jag har luktat. Nu ska jag spela VR och det här kommer bli väldigt, väldigt läskigt. Så häng med på VR-turen. Här sätter man in den. Sen blir det... Jag tar VR-rollercoaster. Det ser kul ut. Och så tar jag den där. Oh, nu kör vi! Okej! Wow! Hej! What the fuck? Oh yay! Det här alltså... Oh, man blir verkligen yr av det här. Jag fattar inte hur märkligt det här ser ut. Jag ska prova att snurra upp. Och så får du ha det bra. Och inga sådana här dumma hatkommentarer. Det gillar inte jag. Hejdå!